Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Det är så att jag har hittat en video, Top 25 Incredible Assists in Football. Alltså, Top 25 otroliga assister i fotboll. Som ni säkert vet och kanske har märkt så är FIFA 19 snart ute. Och jag är så taggad och jag vill bara ha det i min hand nu. Det är några veckor kvar och jag har absolut ingenting att liksom lägga upp. Om ni förstår. Alltså jag vet inte. Jag är för okreativ när det inte är ett FIFA. Så att kommentera gärna vad det är ni vill se på min kanal. Nu de närmsta en vecka, två veckor innan FIFA kommer ut. Kommentera vad ni vill se under FIFA också, men ni fattar. Så jag vet vad ni vill se nu de närmsta tiden. Men idag så ska vi reagera. Så att jag tänker, varför ska jag dra ut på den längre än vad jag behöver? Lämna en like på videon om ni gillar FIFA. Nej, jag gör inte det, för då kommer jag få många dislikes. Vanligt. Lämna en like om ni gillar sol. Där har vi det. Men då tycker jag att vi gör något överdrivet, utan vi börjar. Och såklart finns videon länkad i beskrivningen, gjord av Jackie MT. Det finns såklart länkar i beskrivningen ifall ni vill checka in kanalen. Och vi har första, är det Paille? Orabona! Den där minns jag, den där såg jag ju. Den där var fan snygg faktiskt. Okej, Zlatan Ibrahimovic i Barca. Åh jävlar, okej. Det här känns väldigt mycket tur att den går fram. Jag fattar inte hur ingen tar den. Men okej, ja absolut. Jättefin. Men det känns som att någon borde ha tagit den i sin framfart. Eller är det bara jag? Det var inte riktigt den snabbaste bollen. Eller kanske, jag vet inte. De är ju förmodligen bättre anfallare än vad jag, eller försvarare än vad jag är. David Beckham, jättedålig kvalitet. Men en jättefin boll. Jävlar. Skruven på den där. Jag vet inte om jag ens har på. Jo, jag har på max kvalitet. Ja. Åh, nu missade jag. Ah, nej, men den här vet jag exakt vad det är. Dani Alves tittar och skickar. Ja, fin. Tittar liksom inte ens på bollen, om jag minns rätt. Ja. Dennis Bergkamp. Den här känner jag inte igen dock, tror jag. Vad hittar han på? Åh jävlar, nej, den där hade inte jag sett. Åh shit, den där var fin. Till Ljungberg också. Den där lilla chippen. Okej, den där var vacker. Den där var vacker. Oj. Och så klipper han till på volley också. Det där var ett fint mål. Det var en jättefin pass. Jävlar, jag är imponerad. Hur kunde han se det där? Shit. Okej. Oj, vänta, vad gjorde han nyss? Vänta, det där måste hoppas jag måste se igen. Var det Rabona också? Ja, först bara drar han över en. Jag tror att det är en Rabona här också. Ja, det är FIFA. Okej, så USA har bjudit på några fina mål alltså. Torres, den här. Ja, jo, den här är sedd, ja. Ja, alltså där är skottet ju nästan snyggare dock. Att klippa till den här på en touch, det är inte den lättaste vinkeln heller. Ja, det är en fin klack. Det är visserligen också, det är en jättefin klack. Zlatan igen. Ja, men den där är sedd. Ja. Alltså Zlatan och hans klackar, de sitter alltid rätt. Vem är det som sätter den? Hon är jävligt snabb. Vem är det? Ja. Maradona, hon har inte sett. Hur han har sister. Åh. Ja, den här är fin. Det är en jättefin dribbling och sen Rabona. Ja, absolut. Cristiano Ronaldo. Åh jävlar. Alltså hur vet de ens att de har en spelare där? Kolla, han vände ju aldrig blicken. Hur fan vet han att han har Rooney där bakom sig? Kolla, han kollar aldrig bakåt. Där kollar han bakåt för första gången. Det här är varför de är proffs och inte jag. Den där har jag sett. Den här såg jag live här för mig. Tror jag i alla fall. Jag känner, jo, den här är rätt säkert på ett sånt live. Jordan Henderson. Ja.
absolut. Rabona chip även med backa, absolut. Alltså, ja, att de försöker det. Det är... ja, ja. Absolut. Quaresma, han är ju fin. Och jävlar. Hans yttersida är ju gudomlig på riktigt. Och det är en fin nick också, den ska man inte ta bort. Men, alltså, Quaresmas yttersida, den... vänta. Åh, jävlar, okej, det där är fan skillat. Jävlar, kan den där vara fin. Jävlar. Jag reagerade inte på den först, men shit. Att slänga sig och få en perfekt klack där. Det där är också... det där som man vet är en bra passnings. Han passar istället för att ta emot den. Han passar direkt. Istället för att ta emot den och skjuta till. Det där är fint. Det här var ju Özilians prime i Real. Och jävlar, vänta, va? Jag hängde inte med vad som hände. Och jävlar. Att han får stå helt ren dock. Ja, ja. Nu får man se det igen. Det där var jättefin faktiskt. Perfekt ju. Fy fan, vilket mål. Det där var inte bara assisten att han klackar. Vilket jävla mål. Shit. Assisten tillsammans med passen. Jävlar. Det är tunnel. Ja, det är det. Det är fint, det är fint. Ronaldinho. Ja, den där är sen. Åh. Ja. Han, ja, nej, jag ska... ta den med ryggen. Nej, det... det där är det som bara Ronaldinho gör. Schönata. Och jävlar. Det där målet har inte jag sett förut. Hur fan, och jävlar. Hur där undgått mig. Jävlar, det var fint i alla fall. Harry Pajets igen. Ja, det här är fint. Det här är fint, det här är riktigt fint. Alltså, ja. Jag gillar ju fina passar, om man säger så. Göteborg! Ja, jävlar. Ja, jag vet inte vilket mål det är. Jävlar, jag var inte beredd på att Göteborg skulle komma in. Den är ju dock jävligt fin. Men ja, jag var inte beredd på den. Shit, all right. Messi. Ooh. Var det Messi som gjorde det? Ja, det var jävlar, okej, okay. Alltså det där, hur vet han vart de ska slå för att vara perfekt på Suarez? Det där är... jag fattar inte. Han slår ju perfekt in i Suarez löpning utan att kolla. Ja. Det här är varför jag inte är stjärna, men de är... Det där är fin spelförståelse. Jag kollar ett helt rent läge och ändå... har koll på att han kommer bakom och... nej. Nej, det där är riktigt fint. Det där är fint. Rätt för han sett. Jo, det har jag visst sett. Det har jag visst sett. Ja. Alltså, ja. Vad ska jag säga? Det... ja. Att våga försöka något sånt där, det är fint. Och där är videon slut. Ja, alltså det var ett... ja. Jag är imponerad över många av de där passerna, måste jag säga. Ja. Men tack för att ni kollade på den här videon. Som sagt, kommentera vad ni vill se nu sista tiden. Eller kommentera vad ni vill se allmänt, visserligen. För när FIFA kommer så ska ju göra det ni vill se också. Kommer ju på. Men jag hoppas att ni är lika taggade som är på FIFA 19. För då jävlar ska det komma video. Uff, vad jag är taggad. Uff, vad jag kommer slita som ett djur. Så att tack för att ni kollat, lämna en like, kommentera. Så får ni ha det bra. Tack för att ni kollat. Hej.